Jag kommer strax till klubben. Har just varit i Ungern. Bara satt i bussen så prydlig ut och hade vax i luggen. Blev ändå fast i tullen. Det var faktiskt tröttet. Hade hasch i gumpen. Tappade bort en bit i mitt nattlivspussel. Vaknade på soffan i min lägenhet. Regnet av pengar, det var väderlek. En halvmatta full av mina lönespes. Jäget har sett ut som en förmögenhet. Vill aldrig mer tillbaka till förnödenhet. Smycken aniserar min säkerhet. För att påminna mig om att vara överfet. Och lägga bitar höger och fler. Nattlivs pussel, pussel. Sluta inte pussel, pussel. Nattlivs pussel, pussel. Lägg ditt pussel, pussel. Nattlivs.